Gråkappan kallade Sveriges kung Karl den XI. Riksbyggaren kallades han också. I berättelsen om Gråkappan dyker han upp enkelt klädd i en grå kappa för att inspektera att hans order följs ute i landet. Han belönar korrekt beteende och bestraffar korrupt och felaktigt beteende. Detta är ju sannolikt sägner. Men tänk vilken ordning i riket sådana sägner skapade, om folk trodde på dem. Vad många minns från Karl den XI:s tid är just indelningsverket med soldattorp som kom att vara i bruk från 1680-talet och ända fram till år 1901. Det var ett sätt att förse landet med tränade och lojala soldater istället för de mer eller mindre tvångsutskrivna bondsoldater som hade använts tidigare. Nu ordnades det rotar med några gårdar som tillsammans skulle hålla en soldat, dragon eller båtsman. Och bönderna slapp genom detta att själva bli soldater. I fredstid skulle soldaten sköta torpet med hjälp av sin familj. Och soldaten skulle även delta i regementsmöten och han och familjen fick bo i torpet, tjänstebostaden, så länge som soldaten var i tjänst. Torpet, det skulle vara minst 4 gånger 8 meter och 2 meter högt. Jordbruket som ingick i torpet skulle vara några tunnland åker med äng. Soldatkontraktet reglerade vad soldater hade rätt till. Vanligen så var det en ko, några får eller kanske en gris och några höns. Ved och utsäde och möjlighet att få låna dragdjur vid behov. Bete för kreaturen och skog kunde också ingå i kontraktet. Det fanns mellan 20 000 och 30 000 soldattorp i Sverige. Detta torp är byggt 1795, kommer från Solberga socken utanför Kode i dagens Kungälvs kommun. Torpet var nummer 57, Lövhem i Lunna Rote. Och 1921 flyttades torpet hit som ett sätt att knyta samman regementets historia med samtiden. Torp med kök och kammare, fähus och lada. På soldattorpets gavel som vetter mot vägen ska det finnas en rotetavla där regementets namn, kompaniets namn och soldatens nummer ska stå. I början så skrevs detta med röd färg på den då gråa torpväggen. Men senare när torpen började målas med falu röd färg kom själva rotetavlan till. Den kunde vara svart och även sköldformad med vit text på. Men det förekom också vita plåtskyltar med svart text. Här får vi nog ta ett snack med soldaten då rotetavlan verkar saknas. Det blir rapport på detta. Tänk om Gråkappan skulle komma på inspektion. Eller vänta här. Det sitter visst en rotetavla här. Även om texten har bleknat en del. Denna lummiga regementspark, som från början hette Fritidsparken, har nog ingen riktig motsvarighet på andra regementsorter i Sverige. Och visst gör den sig nog ändå bäst som nu på kvällen. Parken, ja, den kom ju till när soldattorpet hade flyttats hit på tidigt 1920-tal. Marken hade dock köpts in något tidigare. Men så fort torpet kom hit så kom arbeten ordentligt igång. Den då nyligen pensionerade stadsträdgårdsmästaren C.A. Andersson, han arbetade flitigt med anläggandet av parken. Och parken där fick långa rosrabatter längs gångarna
syrener, ädellunnar, blodbok och brödtall. Vissa av träden står som bekant ännu kvar i parken och dess gångar går ännu idag ungefär som då. Rosenrabatterna lyser dock idag tyvärr med sin frånvaro. Snart blir det dock fler byggnader i parken än Soldattorpet. Det kom snart till en dansbana, rotundan och en musikpaviljong. Jag har säkert dansats friskt här på söndagarna och då var det viktigt att säkra dansbanan med en rejäl järnvägsräl. Säkert har det även smält högt här ibland genom åren, men minan utanför hoppas jag dock är desarmerad. Nyttjandet av parken har dock gått i vågor och på 1930-talet var det en nedgång, medan beredskapstiden innebar en uppgång och då anlades det bangolfbana, bowlingbana, luftgevärsbana och tennisbanor. 2 kiosker kom till och amfiteatern som rymmer hela 1000 åskådare och som har mycket god akustik. Här har Sten-Åke Cederhök, Karl Gerhard och Britta Borg uppträtt. Karl Gerhard gjorde förresten sin värnplikt på I17. Efter beredskapen tappade parken dock i betydelse, även om det skedde en upprustning under 1960-talet. Och då kom ju även denna minnessten till då regementet fyllde 300 år 1961. Från kavalleriregemente till infanteriregemente som bilderna på stenen visar. Efter 1960-talet kom 1970-talet och nu utnyttjades parken ganska sporadiskt. Nu när få värnpliktiga med de nya inryckningstiderna låg inne på sommaren, då utbildningstiden hade kortats ner. Flera byggnader revs nu och vid mitten av 1980-talet skulle hela parken, förutom Soldattorpet, rivas. Men den räddades dock, dels genom protester och dels genom insamlingar. Och 1986 bytte parken faktiskt namn från Fritidsparken till Regementsparken. Och efter nedläggningen av regementet I17 så har faktiskt parken fått en ny betydelse. Och den vårdas nu av en vänförening. Och parken själv, den vårdar minnet av regementet genom regementsmuseet i parken som kom till på 1990-talet efter regementets nedläggning. I parken finns det även vårdträd. Dels det här till minne av regementets 300-årsdag och kamratföreningens 75-årsdag. Eller det här till minne av mannen som i många år inom kamratföreningen förvaltade parken, Bengt Ram. Här utanför regementsmuseet finns det allt från en vaktkur från I17 till allehanda kanoner. Jag tror bestämt att det kan ha varit en luftvärnskanon av denna typ som Birger Magnusson förde befälet över när den stod på Musikberget och man med hjälp av luftvärnskanonen den 14 april 1940 sköt ner det tyska Junkerplanet. Bara 5 dagar efter det tyska anfallet på Danmark och Norge och då Sveriges militära beredskap var mindre god. Det måste ha varit en otäck stämning i Uddevalla och hela Sverige denna dag och den närmaste tiden då mörkläggningen bredde ut sig och rädslan för ett tyskt anfall var stor. Här måste Karl Gerhard, Harry Martinsson och Frank Andersson ha gått. Alla har det varit värnpliktiga vid Bohusläns regemente. Då regementet fanns här och hade hand om sin park. En tidig morgonstund kan parken här bli en aning magisk. Och då kan Bäveån se ut på detta sätt. Och kanske är det just
en sådan tidig morgon som Gråkappan dyker upp här för att kontrollera att rotetavlan finns på plats på torpet och hur soldaten och roten sköter sig. Jag tycker mig redan höra ljudet av en häst. Kan det vara brandklipparens hovar jag hör? Gråkappan kommer. Gråkappan kommer. Gråkappan kommer.